Jo, jag ska då prata om vindkraftens roll i elsystemet. Jag har fått max 12 minuter på mig, vilket kan vi säga så som lärare i ett antal kurser på området är det ganska kort. Men jag ska försöka se vad jag kan göra i varje fall. För det första, så här ser det ut i Sverige idag, eller snarare 2024 då. Vi har kärnkraft, vindkraft och vattenkraft i de stora delarna och vindkraften är knappt lite mindre än vad kärnkraften är och vattenkraften är störst då. Det är ett mycket stort exportland för närvarande. Vi exporterar 33 terawattimmar. För 2 år sedan så var vi Europas största elexportör. Men sen har Frankrike kommit igen för de har fått igång sin kärnkraft lite bättre. Och sen har vi ett långt elnät som ser ut så här över hela Sverige. Och vi sitter ihop med väldigt mycket med grannländerna också. Framtiden då. Och då är det väldigt centralt att förstå vad det är som kommer att öka. Det är mycket diskussioner om dubbel elförbrukning och sånt i framtiden. Men det som man ser framför sig, det är framförallt elfordon. Ja, det är en viktig del. Men då ska man förstå liksom att elfordonen, även om alla går över till elfordon i Sverige, så är det faktiskt mindre än det vi exporterar för närvarande. Så det är inte elfordonen som är drivande för att vi behöver mer el i Sverige, utan det är framförallt vätgas i industrin som är den riktigt stora delen. Och det här är flexibla delar och det här kommer jag komma in på senare. Men det är just vätgasexpansionen som är den riktigt stora användningen. Och det är just för att vi ska gå över till fossilfri el i Sverige som vi behöver mera vätgas som ska ersätta då fossilanvändning i industrin. Det är den riktigt stora elanvändaren. Och sen finns det en del olika förslag. Det här är från en utredning från Svenska kraftnät. Där det orangea här till vänster, det är hur mycket vindkraft vi hade 2022, ungefär samma som nu, lite mindre. Och det här är att om man har planerbart, om man till exempel fortsätter med den kärnkraft vi har idag, eller om vi går över till helt förnybart så blir det så här mycket. Så det är en rejäl ökning av vindkraft. Så det här är den diskussion som förs för närvarande. Hur ska jag fixa det här? Är det här mycket eller lite då? Ja, det beror på hur man jämför. Vad jag har ritat i mitten här så är det Tysklands vind- och solkraft. Visst, Tyskland är lika stort som Sverige, men 8 gånger mer tätbefolkat. Vi har till exempel i Sverige 3 terawattimmar solkraft. I Tyskland har man 72. Vi har 40 terawattimmar vindkraft, de har 136. Så i princip det man redan har i Tyskland idag, det är ungefär vad vi behöver i Sverige. Om vi tittar på fossilfri elkraftproduktion, och det här som frågan gäller då. Det här är från 1970 längst till vänster och fram till 2022 som är statistik då. Vattenkraften i den blåa har ökat hela tiden, medan däremot kärnkraften den ökade framförallt här på 70-80-talet, även en del på 90-talet. Sen har det planat ut och de som framförallt bygger nu på senare år, det är Ryssland och Kina. Det är de som bygger kärnkraftsmängden. Men som ni ser här så är det ganska stabil kärnkraft från ungefär 2000. Det som däremot ökar i världen så är det just sol- och vindkraft. Det är den fossilfria produktionen som ökar. Där vi alltså 2022 så gick alltså vind- och solkraften om kärnkraften. Sen har vi prognoser för framtiden. Det här är statistik. Sen har vi prognoser för framtiden och det är att i år någonstans så kommer vindkraften själv gå om kärnkraften. Och någonstans 2026 så kommer solkraften också gå om kärnkraften. Så då 2026, 2027 någonstans där så kommer vi ha dubbelt så mycket sol- och vindkraft som vi har kärnkraft. Det här är ganska centralt för när man pratar om alla utmaningar som finns med vindkraft när det gäller svängmassa och allt vad det är för någonting. Va? Så är det här en global trend, det vill säga alla forskare i hela världen håller på att titta på det som är den stora förändringen. Och den stora förändringen är just inverkan av sol- och vindkraft. Om vi går tillbaka till grunderna så är det att vi håller på med el. Och då ska jag förklara lite grann vad el är för något utan att säga något om spänning och ström. Det här är el. Exakt när jag tänder lampan så kommer elen från batteriet. Batteriet är inte el, lampan är el, men det är den här sladden här emellan från batteriet fram till lampan, den är el. Och där går elen med ljushastigheten. Och det här ska man komma ihåg för det är centralt för hur det fungerar. Här är precis samma sak. Exakt när jag tänder lampan så kommer elen ut ur eluttaget. Men
Från eluttaget så går det en sladd till något kraftverk någonstans. Det innebär att exakt när jag tänder lampan så är det ett kraftverk som levererar det här. Möjligen ett batteri, men då ska batteriet vara uppladdat vid ett annat tillfälle. Och det här är oerhört centralt för hur det fungerar. Det är inte så att jag kan liksom ha massa sol på dagen och så därmed så får jag el på natten, utan exakt när jag gör av med el, exakt just då så måste någonting leverera. Och precis när solen vinden mojnar eller ökar så måste det här balanseras på någonting på sekundnivå vi pratar om. Eller snabbstopp i kärnkraft så måste man ändra någonting. Då är det frågan om var detta sker. Jag brukar säga till mina studenter som sitter 3 meter ifrån mig att ni kanske hör vad jag säger. Det är inte riktigt sant, för de hör vad jag sa för en 100-del sekund sedan. För det är det tiden som ljudet tar från min mun till deras öron. På den tiden så hinner elen från Madrid till Stockholm. Eftersom vi pratar om ljushastigheten här. Och det här är oerhört centralt när vi diskuterar hur man sköter ett sånt här system. Jag kan ta det här exemplet. Vad händer när jag tänder min lampa? Ja, var kommer elen ifrån? Ja, kanske från vindkraft i södra Norge. Eller också, om det inte blåser just då, så kanske jag får den från vattenkraften i Norrland. Här har vi alltså det mycket centrala för hur hela balanseringen fungerar. Jag har en varierande konsumtion i Stockholm. Vi har en varierande produktion, till exempel i södra Norge. Det här balanseras i norra Sverige. Förutsatt att det finns ledningar mellan alla dessa områden. Det är så här som hela den här balanseringen fungerar. Eller om man har en flexibel konsumtion någonstans. Vi pratar inte om att man i Stockholm måste ha balans för vad som händer i Stockholm. Och alla känner självklart till att man kan sätta på sin brödrost utan att man först har ett batteri som laddas upp som man sen ska få elen till brödrosten ifrån. Det är alltså balansen sköts i nätet kontinuerligt hela tiden. El är ett transportsystem, ska man komma ihåg. El är inte en energikälla. Exakt när man laddar sin elbil eller exakt när man sätter på sitt elvärmeelement med termostaten, exakt just då så är det ett kraftverk som levererar. Elen är bara transportsystemet. Elbil är inte automatiskt fossilfri. Det förutsätter att det finns lika mycket fossilfri produktion för att elbilen ska bli fossilfri. Det här måste alltså hanteras på något sätt. Lager kommer man in på då. Och då finns det lite olika typer av lager. Jag tycker att lager eller planerbarhet eller flexibilitet är samma sak. Det är nämligen så att ska man kunna planera någonting så måste man ha ett lager för att säga att så här mycket ska jag producera imorgon eller någonting. Ska jag vara flexibel så förutsätter det att istället för att använda elen nu så vill jag göra det senare. Man kan ha lager i form av bränsle, till exempel biokraftverk eller i vattenkraftverk där man har lager i vattenkraften. Man kan ha lager i form av värme. Jag har till exempel personligen i mitt hus en värmepump. Den där värmepumpen kan stänga av genom att när det är höga priser på Nordpol så gör man inte av med el just då. Lagret som finns är då själva värmen i huset eftersom huset är uppvärmt och behöver inte tillförsel varje sekund utan då kan man strunta i det en timme eller 2 eller 3. Sen finns det en annan sorts lager som är pumpning. Man kan pumpa upp vatten i älvar, det håller Fortum och Vattenfall på med. Man kan ha batterier. Vi har för närvarande lika mycket batterier i Sverige som ett halvt kärnkraftverk. Över 600 megawatt. Det är enorma mängder, det har sett en otrolig förändring där. Vätgas är det man ser på i framtiden men det är en annan typ av vätgas än just för det här lager. Sen kan man ha en varierande konsumtion i form av produkter. Om man till exempel bara gör en produkt när det är billig el, då kan man se det som att det är produkten som lagras istället. Och det är där den här stora vätgasflexibiliteten kommer in i Sverige. Om man ser på konsumtionen igen då. Den riktigt stora konsumtionen i framtiden och det är den som är den utmaningen. Det är det vi diskuterar när vi pratar om dubbel elanvändning i Sverige. Det är inte elbilarna.
utan det är just vätgasanvändningen i industrin och framförallt hybrid och en del andra sådana här projekt som ska ersätta sin kolanvändning med vätgas. Kort förklara bara vad vätgas är. Nu kommer jag in på lite kemi, men jag tror jag försöker ta det så enkelt som möjligt. LKAB kom med detta. Det här kom som en ganska stor överraskning och så står det en liten notis här. Här kom 23 november 2020. Det här är helt nya sätt, hela den här diskussionen om den här stora vätgasanvändningen. Fullt utbud kräver den nya tekniken för koldioxidfri järnsvamp el motsvarande en tredjedel av dagens samlade svenska produktion. Det är liksom ingen liten fråga vi talar om här. Det här är lika mycket som bara den här industrin behöver i princip lika mycket el som den kärnkraft som vi har idag i Sverige. Eller ännu mer än den vindkraft vi har i Sverige idag. Det här är det traditionella. Det här har säkert de flesta läst, även om säkert väldigt många har glömt det också. Från högstadiet eller gymnasiet. Det är masugn. Då tar man järnoxid, vilket är järnmalm. Man tillför kol från masugnen. Man bränner det här och så får man ut rent järn. Det här som SSAB och LKAB håller på med. Och så får man ut koldioxid. Det här vill man inte göra i framtiden, utan man vill istället använda vätgas istället för kol. För då får man ju bara vatten. Mycket bättre. Då får man järn och vatten. Var kommer vätgasen ifrån då? Jo, från så kallad elektrolys av vatten. Man delar upp vattnet som är H2O, det är vätgas och syre. Så delar man upp det och så får man vätgas. Här går det åt otrolig massa el. Det är den här elen som hybrid är en tredjedel av Sveriges elförsörjning. Och här kan man ha ett lager. Det är det lagret som diskuteras när det gäller vätgas. Och det här är en enorm betydelse för hela balanseringen i framtiden. Då finns det säkert en del som säger, ja men det där med vätgas det blir väl aldrig någonting. Och då kan jag säga, nej, då kommer det heller aldrig bli någonting med den dubbla elförbrukningen som vi har i Sverige. Så att det är alla de här olika lagringsmetoderna tillsammans som gör att man kan balansera vindkraften. Och LKAB tror väldigt mycket på det här och de vill ju framförallt att man ska se vindkraft för det som gör det riktigt billig el. Det är billig el som behövs, annars kommer inte LKAB vara konkurrenskraftiga. Och som ni säkert känner till så är vindkraft extremt mycket billigare än vad till exempel kärnkraft är. Här är en massa andra vätgasprojekt, men jag tror att jag har ätit upp mina 12 minuter nu, eller hur är det? Så är det nog. Men det här var väldigt intressant, så om du vill runda av med något kort så varsågod. Ja, jag kan ta det här bara. Det här är alltså olika vätgasprojekt som diskuteras. Allting är inte helt på gång just nu. Just där Luleå och vätgas, det är även här Stegra som det heter som också vill göra stål, fossilfritt stål. Vad som också diskuteras som ju också är viktigt för det framtida koldioxidfria samhället, det är fossilfri konstgödsel. Där man kan göra ammoniak idag som man sedan använder till MPK då, som används som konstgödsel. Den där ammoniaken kommer väldigt ofta från naturgas, det vill säga ett fossilt bränsle. Där är alltså ett företag som tidigare i varje fall har velat bygga en fossilfri ammoniak med hjälp av vätgas i norra Sverige här. I Örnsköldsvik ville man göra e-metanol och anledningen till det är att metanol kan man ha för fartygsdrift. Vi har till exempel Göteborg så ligger Stena Line. De har ett fartyg som heter Stena Germanica som går ner till Kiel. Det drivs inte av tjockolja från fossila bränslen utan av metanol. Den här metanolen kommer normalt från fossila bränslen, men man kan alltså göra fossilfri metanol och fossilfritt bränsle av detta. Finspång är väldigt duktiga på att göra kraftverk och de kan driva sina kraftverk i princip med fossilfri ammoniak eller direkt av vätgas. Så det finns enormt mycket stora möjligheter här i Sverige förutsatt att vi får den här billiga fossilfria vätgasen. Nu tror jag det får vara nog. Batterier finns också. Japp. Vi återkommer säkert till det. Vi ska också... Jag har direkt sett en fråga i chatten här till dig, Lennart, från Orvar. Hur kommer det sig att intresset för att bygga vindkraft är så stort när 80% av nuvarande vindkraftparker går med förlust?
Det är nog inte bara vindkraften som går med förlust. Om man hade gått tillbaka till för 2 år sedan så hade nog var ju vindkraften extremt lönsam. Det finns ju ingen, alltså det är ganska centralt att känna till då, att vindkraften har inga som helst subventioner idag. Man får något som heter Guarantees of Origin som ligger på 1 öre eller något sånt här, men det får vattenkraften också. Så att uppenbarligen så är det lönsamt, men det är mindre lönsamt med de låga elpriser som vi har nu. Så är det. Förstår. Tack så hemskt mycket Lennart. Jag ska lämna över till dig Liselott, om du hade några kommentarer till det Lennart har pratat om. Ja, väldigt intressant. Det stod väldigt pedagogiskt material där du då sa att vi kunde överföra el med ljusets hastighet. Men det är väl så, eller det pekade ju ut att elledningarna begränsar ju hur mycket vi kan överföra. Och vad gör det här för utmaningar? Ja, det här är väldigt stora utmaningar, men utmaningarna beror också, som allting annat när man är en äkta ingenjör så säger man det beror på. Till exempel så diskuteras väldigt mycket att man ska överföra mer effekt från norra till södra Sverige. Det är bara det att om hybrid och allting kommer bli av där uppe, då kommer snarast utmaningen vara, finns det tillräckligt med el i norra Sverige? Norra Sverige, SE1 och SE2, överproducerar för närvarande ungefär lika mycket som där hybridprojektet kommer generera. Så utmaningen är snarast då i att södra Sverige ska ha tillräckligt med produktion. Så det gäller ju liksom att ska man få till någon balans och inte få ännu högre elpriser så måste vi alltså ha mer produktion i Sverige. Det är just vi har det är tack vare den här. Ja just det, jag kan bara nämna det att vi har alltså lägst elpriser i Europa för närvarande. Kan ta fram den bilden här också. Jag hade med den här. Vi har alltså lägst elpriser i Europa, vilket inte är, kan vi säga, är allmänt känt. Utan SE2, SE1 och SE3, vi har alltså lägst priser i Europa. Sen har vi Finland, och det här var 2024. Finland hade lite lägre priser än SE4, men det berodde alltså på att de kunde köpa så billig el från just SE1 och SE3 då. Sen en annan missuppfattning när jag ändå håller på är att vi har extremt lite import till det här landet. En del verkar tro att vi är importberoende, vilket är helt fel. 2023 så importerade vi under 1% av året. Under 99% av året var vi en exportnation jämfört med till exempel 2003 när vi importerade under 7900 timmar. Så att det är väldigt mycket som kunskap som behöver spridas i det här området.